Synd. Heja Blackeberg! Akta er! Oj, oj, oj. Ja! 2 poäng. 59. Elin. Bra, Emma. Heja! Bra, Emma! Nummer 60, Michelle. Underbart. 2 poäng, nummer 13, Stina. Du är speaker också. Släpp inte! Snyggt! Oh, härligt! 2 poäng, 13, Stina. Bra, Stina!
Du är inte ensam. Heja Blacken! Tack. Bra Elin! Bra! Nej! Får inte ge 15 returerna. Så ja, bra. Härligt! 2 poäng, 13 Stina. Mycket alltså, jag lovar. Ja, men jag tänkte tjejerna, overallerna. Ja, det är. De är nog varma. Jo, men när de sitter. Ja, absolut, absolut. Ja, jag vet. Ja. Alla sätter på sig. Ja, för det är skitkallt. Är det Alma? Lycka till. Tack. Härligt! Det är bra, Blankeberg. Kom igen. Bra tänk, Linnea. Härligt Ebba, kör! Kör vi tjejer! Moment så var det någon som tänkte på Kasper. Kasper sa det. Jävlar! Och sa han. Och så gick han så här. Den stod kom in, Blackbeard! Nej, och så gick han. Och så blev en massa sol. Ja, det är där och det.
försökte han väl få sympati från då. Stod där inne. Och så då fick han lämna hela handen. Och sen stoppade han fisket till. Två poäng. 40, Mia. När de skadas. Det gjorde vi igår med. Ja, igår. Det var ju igår. Ja. Var det igår han fick det? Det var igår. Sista matchen han fick lämna. Jaha. Jag tror det var idag. Bra. Bra. Heja Blackeberg! Bra. Ja! 2 poäng nummer 40. Mia. Alva. Thank you.
Härligt! Kör nu, Speedy! Oh, härligt! Oh, synd! Ta den! Bra! Oh! Ta den! Härligt! Nej! Bra jobbat, Mina. Ta den! Nej, nej, nej! Nej! Snyggt! Bra! Nej! Nej! Snyggt! Nej! Nej! Håll i! Ta den! Upp! Bra! Bra jobbat! Härligt! Kör nu! Snyggt! Nej! Synd, Alva. Nej, men kom igen nu! Den ska i! Oj, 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 härligt! Nummer 59. 2 poäng, Elin. Härligt, Speedy! Nej, synd. Kom igen, kom igen. Nej. Bra, bra brutet. Ja. Nej, vad synd. Nej. Bra. Bra jobbat. Kom igen, tjejer. Stäng igen där nu! Släpp inte in den! Markera 15 där! Så, bra! Kom igen nu, tjejer!
Ja. Matbollen. Kom igen nu! Nej, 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 nej. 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 Lugna ner spelet nu. Ta det lugnt nu tjejer. Hitta varandra. In. Hem igen. Va? Vad fan händer nu? Ta bollen! Så. Bra, bra! Stoppa henne där! Hitta ett spel nu. Ta det lugnt nu. Hitta ett spel. Oh, jävlar. Ja, det är bra. Nej, synd. Jävla spelkon. Kom igen nu Blackyberg tjejer. Heja. Stoppa henne där. Stoppa henne där. Och så. Kör. Hjälp varandra nu. Skydda bollen. Tappa den inte nu. Nej. Ta det lugnt Alva. Bra! Bra! Bra Stina! Bra, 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 bra! In där Ebba! Visa den! Åh, ja! Härligt! 2 poäng nummer 59, Elin. Snyggt! Härligt Mia! Du är helt själv, ta det lugnt! Nej, vad synd! Snyggt! Åh, härligt! 2 poäng med 59. Oj, oj. Oh! Ja, det var snyggt. Åh,
Oh. Nej. Bra jobbat! Syn, Ebba! Håll 15! Så ja! Just det! Bra! Nej! Stina! Sa han inte 13? Jo! Fick foul. Ja. Ja, hon ställde sig där och stod iväg. Som hon ska göra. Ja. Ibland går det. Ingen retur, ingen retur! Så ja. Oh, kom igen Ebba! Ja! 2 poäng nummer 11, Ebba. Ingen retur, bra Mina! Aj, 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 aj! Tappa inte bollen nu! Lösning. Oj, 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 oj. Va? Ja. Här sitter fanklubben. Jag gör ingenting. Härligt. Aj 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 aj. Hjälp henne där! Så ja, härligt! Oj, oj, oj! 2 poäng nummer 60, Michelle. Oj, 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 syn. Stör henne, stör henne! Stör henne! Så. Bra jobbat! Kom igen! Vad syn. Snyggt! Ja, härligt. 2 poäng nummer 17, Linnea. Oh.
Bra! Snyggt, Mina! Kör! Ta det lugnt, du själv! Nej! Oh, ja. Stoppa henne där. Bra! Bra brutet, Michel. Bra. Härligt, Linnea. Så. Hitta varandra nu. Snyggt! Kom igen. Oj, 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 oj. Nej. Returen! Akta! Bra! Snyggt! Aj, oh, vad nära. Livsfarligt. Oj, oj, oj. Oh. Oj, oj, oj. Underbart. 2 poäng, nummer 19. Emma Speedy Gonzales. Sen. Hopp. Oj, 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 oj. Nej, va? Bra jobbat! Härligt! Oj, oj, oj! Speedy Gonzales, nummer 19, Emma. 2 poäng. Bra jobbat, Mia! Härligt! Så ja! Snyggt gjort! 2 poäng, nummer 40, Lea.
Akta där! Nej, vad fas! Kom in, Lisa! Oj, synd, Alva. Kom igen nu, hjälp henne där! Så ja. Släpp inte! Och så in där. Nej, synd. Akta. Gå tillbaka. Bra jobbat, Ebba. Fantastiskt. Snyggt, Ebba! Ja! Härligt! 2 poäng nummer 13, Stina. Skönt att det är en innesport, va? Med det här vädret. Jag tycker bollen nästan lite brun. Ja, det är bra. Alva, var på där! Snyggt, Stina! Stegfel så det är stängt.
Bra, Ebba! Åh! Oh! Snyggt, Alva! Bra! Oh! Oh! Ta den! Kom igen nu! Håll i bara! Ta den! Bra brutet, Alva! Bra jobbat! Släpp inte Linnea! Härligt Linnea! Oj! Oh, ja! 2 poäng nummer 13 Stina. Bra jobbat! Bra, Linnea! Snyggt jobbat, Linnea! Ja, hon är väl alldeles slut i armarna. Bra! Snyggt! Nej! Jag är. Nu kör vi, tjejer! Bra, Ebba! Nej! Hej, Vassel! Jaga! Härligt, Stina! Bra! Bra! Bra, Ebba! Bra! Såja! Det är bra! Bra jobbat, Michelle! Härligt, Michelle! Härligt! Basketbrottning, jag har aldrig sett förr. Vad sa du? Basketbrottning, jag har aldrig sett förr. Kom igen, Michelle! Oj! Det blev väl ingenting med det. Jo. Fick de där två? Ja. Snyggt. Underbart. Nej. 2 poäng nummer 6 till Michelle. Där har vi Ebba. Ta den!
Så ja, det är bra. Det är bra, tjejer. Bra! Ta det lugnt. Nej! Bra passat! Igen nu, vad fan har hänt med avsluten? Bra! Nej! Fan! Oj! Vem var det där då? Ja, 2 poäng nummer 40, Mea. Aj. Härligt! Ej, vad så. Aj! Bra! Åh, oh, snyggt! 2 poäng med 16, Michelle. Oj! 2 poäng nummer 16, Michelle. Utspelat! Bra jobbat! Snyggt! Ja, just det! Det är bra, Emma. Bra jobbat, Mina. Härligt, Speedy! Åh, 2 poäng! Nummer 19, Emma Speedy. Bra, Emma! Aj, vad fan! Ta tillbaka! Stoppa henne där! Bra! Så ja!
Bra! Nej, synd. Kom igen! Hjälp Mina där! Bra! Bra! Oj! Snyggt, Mia! Kom igen nu, Mina! Ja! 2 poäng, nummer 33, Mina. Släpp inte in henne! Såja! Bra jobbat! Härligt! Åh, oh, nej vad synd! Oh. Oh. Kom igen! Nej vad synd! Bra försök Linnea! Härligt tjejer. Det var luktat. Det var ganska fint.